Dagens. Dags för lite RPG. Vad var det där för någon skum gud ni rullar fram där? Mukil Res Lemutti, Demon of Headaches. Huvudvärksguden alltså. Huvudvärksguden. Fint med lite fredag. Fint med lite fredag. Vi ska fortsätta med fler langrisar. Vi kommer fram till nästa uppdrag där. Vi klarade bron. Hängbron. Och tog oss fram till något fort som jag inte minns namnet på. Men vi ska hjälpa Aron där i alla fall. Jag tror att Aron är... Hon, vad heter hon, flygaren i vårt lag? Hennes mentor eller någonting. Någon gammal krigare, Aron, som försvarar ett fort. Vi ska dit och hjälpa dem. Det är väl dagens uppdrag.
Så vi ser om tiden är uppdaterad där också. 3056. Vi måste ju liksom räkna in Pokémon Red-tiden där också. 3056. Det ser ut att stämma där. Det blir det förresten, för nu kör vi två spel. Båda räknas med där, ja. Så det är spel nummer 81 och 82 som vi håller på med just nu. Har vi spelat något Gameboy RPG? Ja, det har vi gjort. Vi har spelat, okej. Link's Awakening. Det är ju inte riktigt RPG, men det räknas in ändå. Då har vi kört Final Fantasy Adventure, körde vi också. Vi har kört några. Okej, se om vi kan starta upp. En riktigt fin fredag nu också. Jag är lite långledig nu. Jag tog ledigt nästa vecka, så att det är kort vecka nästa vecka, så jag passade på. Ledig 10 dagar här nu. Det ska bli riktigt jäkla fint. Vi ser, den stoppar vi. Det är Relangrisen. Just det, jag ska bara justera en sak. Jag får rätt bild här. Mappen med svett. Och vi kan kolla, vad är det i den? Det var inte så mycket i den. Sailor Moon. Och någon Super Mario RPG variant. Super Mario RPG. Hur var det? Skulle de släppa någon uppföljare till det nu? Eller? Var det inte någon som sa det? De ska göra en uppföljare till Super Mario RPG. Det känns nästan lite konstigt att de inte redan har gjort det. Men det kanske finns... Jag har inte riktigt bra koll här. Det kanske finns något spel som är likt det. Okej, då startar vi upp i alla fall. Varför? Ska vi se. Det känns som det är flimrande, eller vad är det? Frågan. Det är någonting med... Vänta nu. Visst ser ni det också, att det är pixlar som, vita pixlar som glimrar. Kanske göra en liten omstart här, tror jag. I den här byn ser man inget. Men när det blir svart så ser man det. Ja, det är något. Kan det vara... Vänta, vi behöver en by där vi ser felet. Man ser det lite grann här på svärdet i bakgrunden. Vi får göra en liten taktisk omstart här, tror jag. Starta om konsolen bara. Vi kan ju... Fallen tappar detta. Stänger vi den. Vi gör så bara, så. Lite att den åker där. Det är fortfarande... Vi startar om konsolen. Se om den tappar det då. Det är fortfarande samma. Vi startar om. Startar om den här också.
För visst har det inte varit sånt flimrande innan. Vi ska se på vodden från förrgår. Lite vetenskap här. Inget klimrande där. Bra, men då var det inget där. Okej, nu borde den vara igång igen. Är det fortfarande flimmer? Det är någonting. Är det något... vänta, här har vi något. Aha! Okej. Bara en liten sladd där bara. Spännande att den... lyckades skicka signalen överhuvudtaget. Den hade jag inte trott att det var. Det var alltså en USB-kabel. Som var problemet. Nu försvann flimret. Och det var den sidan. Jag har ju ett externt capture-kort. Så i datorn går det in en vanlig sån här platt USB. Men i capture-kortet går det in en sån där fyrkantig, jag kan inte namnet på dem, fyrkantig USB. Samma som man brukar ha i skrivare och grejer. Som går in, den satt inte i riktigt. Då blev det tydligen flimrande där. Spännande att den lyckades skicka signalen överhuvudtaget som sagt. Så. Nu ska vi se om nu kan det vara att ljudet eventuellt försvinner om... vi har fått starta om så här. Vi kollar. Ja, ah, det är med. Är det USB-B? Jag kan inte vad de heter. Den fyrkantiga USB:n, är det USB-B? Så, vi är framme vid uppdrag 8. Men som sagt, det här capture-kortet verkar funka jäkligt mycket smidigare nu på den här burken. Jag har inte upplevt några problem alls. Det här med att den tappar bild och så ibland. Nu har vi inte spelat några PlayStation-spel eller något sånt. Där brukar man ju märka av felet mer när den ska växla mellan olika... skärmupplösningar och grejer. Och videosekvenser och sånt. Det får vi se hur det blir framöver. När vi kör nästa sånt spel. Drag 9 är vi... Nej, just det. Där är 8, säger vad. Det är på bron. Vi är framme vid den, just det. Scenario 9. The Old Swordsman's Fort. Ja, just det. Having bested Kramers regiment, det var det som hände förra gången. Badwin and his companions raced onward across bridge. However, in their delay, the fort down the road had come under attack by General Imelda of the Water Dragon Navy. With danger looming over the men and women of the fort, an old swordsman Aron took up arms to stand against the Imperials. Unsure how long Aron could keep the enemy at bay, the companions engaged General Imelda and her division. Och här ska vi bara besegra Imelda. Berwin får inte gå förlorad och inte heller alla byborna. Så. Den här banan är det massa vatten på, så här kanske vi kan använda Lesters havsgubbar. Fast samtidigt har han ju bågskyttar, så att frågan är om vi vill. Vi får se här vad vi ska göra. Vi får se vad vi ska göra. Vi kan börja med equipment.
säljer magiska wandrar behöver vi nog inte. Plate mail kan vi bara ge till Berwin där uppe, va? Vi börjar med en sån. Så har vi det klart, tror jag. Vi har inte hittat någon, va? Ska vi se. Equip. Longsword. Dragon scale. Den är ju i och för sig 30 där. Den backar ut. Den är också 30. Men om vi ger plate mail till Berwin. Det är inte så att man kan göra så här. Backa. Vi tar till exempel Lester. Stopp, avbrut. Bye. Nej, du kan inte ha plate mail. Bara Berwin som kan ha det. Om vi ger Berwin plate mailen och så ger vi dragon scalen till någon annan istället. Inte det fiffigaste, för att den han har nu är 30. Köper vi plate mail så är den också 30. Plate mail. Köpa en chainmail till... Vi väntar med det. Just det, nu fanns det ju sånt här. Som ger extra movement och sånt också. Men Berwin ska inte ha något sånt ändå, tror jag. Necklace ökar... Necklace ökar Necklace increase command range plus 2. Sen får man även defense plus 3. Man får större command område. Det är ju kanske mer användbart för bågskyttarna. Större utrymme att manövrera på där. Eller det är i och för sig bra för alla, men... Då tappar man ju själv defens på det lite grann. Bootsen ökar movement, men det står inte hur mycket. Kan ju också vara bra. Jag sätter häst... Man ger skor till hästarna, liksom. Springer de snabbare. En amulett. Increase magic defense. Okej. Okay. Ja, men inget där. Berwin är nog klar. Berwin ska få... Longsword. Och... Mail då. Så. Tar vi det steg för steg här. Här inne. Jag tror inte, Hein är ju inte inne och slåss så ofta. Han kan få en magic wand kanske. Det står att den dubblar magisk power. För han är ju inte inne och knivar någonting. Han går inte in i närstrid. Han står ju på avstånd. Orben dubblar MP. Det är också ganska fint. Dubblar MP. Kan kasta ännu mer magi. Så vad händer om vi ger den till Liana? Kan hon kasta två valkyrior då? Valkyrien kostade ganska mycket, men hon kunde kasta en. Kan hon få ut två valkyrior? Det låter ju sinnessjukt bra.
Frågan är dubbla magisk power, men Hain brukar ju inte attackera med sin magi så mycket, va? Han använder mer buffen liksom. Han buffar mycket. Jag tror på att han ska få en orb. Hur mycket magi har han? Han har 18. Han har 18. Men han kanske kommer få någon mer magi sen som kostar mer. Har vi pengar förresten? 1000, det är ganska dyra grejer. 5300. Eller så kör vi, kanske nöjer oss med en orb till Liana. Och så får Hein en trollstav. Ja, det är inte så att vi har en wand redan. Vi köper en Magic Wand. Magic Wand. Och så ska vi ha en orb sen till Liana. Så, då equippar du den magiska. Fast vi hade kunnat byta. Skitsamma, nu har vi en till. Vi hade kunnat ta Lianas bara och ge till Hein. Ah, ja. Det är inte hela världen. Så. Så har han cloak. Backar vi ut. Men man kan ju sälja också. Förmodligen får man inte alla pengar. Vi kan testa att sälja en sån stav och se vad som händer. Eller, nu har jag ju equipat den redan, skitsamma. Hein. Cherry. Stopp. Och Cherry. Jag har redan en Warhammer. Du kan inte få någon mer rustning. Chainmail har du redan. Och du är klar. Cherry är klar. Ja, man får nog 75% eller något sånt där. Liana. Liana ska då få sin orb. MP13 har hon just nu, ser det ut som. Man ser inte någon skillnad där, men det står ju att den gör dubbelt, så... Dubblar MP. Hon testar med den. Crosset gör defense plus 2. Magic power plus 20. Och den ska hon nog fortsatt ha. Mm. Sen har vi Keith. Stopp. Keith. Som har en Warhammer. Kan inte de använda Dragon Janne här? Ser inte ut som det. Då är du redan klar. Du kan inte. Nej, ingen tjej. Okej. Då är det sista gubben här. Stopp. Bester. Som kan ha... Lester är inte inne i strid så mycket heller. Kan han ens ha något? Han kan ha en longsword. Han kan få en necklace. En longsword är ju fin i alla fall. Då är han lite starkare. Det är värt att köpa en necklace till honom så att hans K
Commander-område blir större. För att vi kommer ju använda bågskyttarna där på honom, tror jag. Kan det vara värt att hans område blir lite större så att bågskyttarna har lite större manöverutrymme. Vi borde ha pengar till att köpa trupper och sånt. Kan inte det vara värt att utöka hans område lite? Vi testar. Skiter det sig så är det bara att backa. Långesordet. Han kan ha den i fred, fast han kommer inte gå in i närstrid. Necklace. Så. Och så såg vi att det var ingen mer som kunde använda Dragonscalen. Så då kan vi ju, då har vi en extra Dragonscale helt enkelt nu. Tills vi, eller ja, vi har en extra plate mail menar jag. Jag byter tillbaka här igen. Oj. Longsword. Dragonscale. Prova ju trupper. Det är mycket vatten här, precis. Berwin. Kunde vi se vad han har för trupper? Pikar. Soldater. Grenadier. Är det granatgubbar? Kastar de granater? Är det... Vad i helskotta? Okej, eventuellt granatkastare. Och hästar. Vi skulle kunna skicka ett landslag här så att säga. Pike-lag. På den här sidan för att knäcka hästarna. Ska vi göra. Samtidigt kan vi skulle kunna simma över med Lester. ...1600-talet. Det är väl förmodligen någon form av kanonkulor nästan då, va? Jag tänker mig en stor kanonkula med en stubin i eller någonting som de tänder eld på och så kastar. Vi kan ju flyga över med vissa också. De första grenadjärerna lär ha uppsatts av svenska generalen Lars Kagg. Regensburg. Nej, det är ingen koll på att det var svenskt. Så Sverige. Sverige uppfann grenadjärerna där kanske. Fast det känns väl som att... Ja, kanske. Jag tänkte, var inte Kina och Japan tidigt ute med sånt också kanske? Nej. Jag har inte riktigt koll på krutets historia alltså.
Det är ju hur vi ska göra. Om vi ska gå och sikta på broner. Vill jag ha vattengubbar? Fast då måste jag, då kommer jag inte ha lika många bågskyttar. Jag vill hellre ha bågskyttar. Jag tror hellre, vi skiter det sig så får vi göra om helt enkelt. Berwin. Soldater eller pikar? Vi tar väl en pike. Jag tänker Berwin kanske ska smyga på vänstersidan. Berwin kanske kör ett eget race på vänstersidan. Pikar. Då väntar vi med den. Hein. Alver. Cherry. Flygare. Vi kan köra över hästar, alltså skicka hästarna över bron också, men vi jag tror vi kör flygare här. Liana. Munkar. Eller behöver hon ens de här egentligen? Om vi tänker efter här nu. Eller ska hon bara gå själv? Vi har ju inte använt munkarna till någonting. Vi väntar lite med dem. Vi kanske inte behöver det ens. Hon kommer nog sömmarna sin valkyria igen. Keith. Flygtrupp. Lester. Alver. Där har vi Merman, men... Nej, jag vill ha bokskyta. Så... Så placerar vi. Jag tänker mig att Berwin med sina pikar tar faktiskt den här vägen. Så vi sätter Berwin här. Lester har de flesta bågskyttarna. Här har vi en. Ska han ta den här positionen? Vi behöver någonting framför också. Bågskyttar här. Keith här kanske. Tänk bågskyttar här som börjar flytta fram. Sen har vi Hein. Magikastare, helare. Flyger fram. Cherry flyger fram. 23 plus 3 på attack. 3 plus 5 på attack. Nej, stopp. Nej. Placement. Cherry börjar här. Så har vi Keith. Placerar vi här så han kan flyga över tror jag. Så har vi Hein kvar och en helare. Hein har några bågskyttar. Ska han också smyga upp på vänsterflanken? Försöka från vänster. Jag tror vi testar det. Och Liana ställer sig här och summonar Valkyrian som kan flyga över sjön här på något sätt. Den här har vi inte hört innan, tror jag inte. Stubborn are you, aren't you? Give up before I send you to your grave. Där har vi Aron. Why don't you end this siege? Taking such a small fort won't bring you any fame. Vad är det för svettig musik där? I don't care about fame. Those who ignore my orders shall die.
fint att det är en röst med i låten också. Come on! Krämer är med den här också. Krämer kom krälande. General Imelda. Krämer. You failed the mission, didn't you? Krämer, how dare you show your face after failing a mission? The Water Dragon Navy does not forgive failure. De brassar på med kanonerna. It's the reinforcements. Dagens första shit. Dagens första shit. Shit that idiot Krämer. Regret it if you don't move your troops away from that fort. Princess, she is the Water Dragon Navy's general, Imelda. They still haven't taken the fortress. Let's hurry. Dubbel magi nu, 26. Den här kostar 10 och summorna. Hon kan kanske summorna, nu vet vi inte om den här är unik eller om man kan summorna 2 valkyrior. Vi väntar med den lite. Här borta är det ju bara att börja skjuta framåt liksom. Vi rör oss uppåt. Jag tänker väl att du följer med ditåt. Så. Vi väntar med Imel, eller Liana. Vad gör vi på bron här? Också igen. Varför står det en ensam kommander över där? Det är lite dumt. Är han på väg in där? Vi måste nog bara tokruscha mot honom. Keith. Tokkör uppåt här. Det gör inget om vi lockar till oss dem lite grann här. Oho. Okej. Okay. Okej. Okay. Feel the power of the Water Dragon Navy. De hade amfibie... grupperna här också. Oh, vad är det som gömmer sig här då? En kapten. 24 attack, 20 defense. Lizardmen har de också. Starka är de.
ganska starka. 25 plus 5. 5 plus 5. Vad tuff gubbe där. Är det en likadan trupp här borta? Förmodligen. Ja. Kommer vi vattnet här. Ja, vi skickar ändå fram Lester med gester. Det gör inget om vi lockar till oss den där, tror jag. Vi vill ju liksom fram och försvara de civila här borta. Ja, de har vi där också. Manchester United Europe. Det låter som ett fotbollsspel kanske. Eller? Lite skumt att det heter Manchester United. Vilken plattform var det på? DOS. Jag måste googla det igen. DOS. Manchester United. Är det ett managerspel kanske? In Manchester United Europe, the player guides either Manchester United or any other club through the UEFA Cup, European Cup, Cup Winners Cup, eller Supercupen, eller internationella cupen. Så de har bara lagt, alltså det kan vara vilket lag som helst, men de har lagt Manchester United på boxen liksom. På titeln. Vilket år var det från då? 91? Nu vet vi inte vad de här kommer hitta på. Ska de sugna på att gå hitåt, neråt, höger? Eller bara hänga kvar? Det får vi se. Jag vill nog inte riktigt gå fram, eller vill jag det, med de här? Lite grann. Dens range vet vi inte riktigt. Förmodligen kan den gå 5 där, ja. 1, 2, 3. Och sen så bara dit. Så att om vi ställer oss här någonstans. Då är vi precis utom räckhåll för honom, tror jag. Där och så där. Ta den positionen. Nu är vi inte låsta av marken här, så att vi kan ju ställa oss. Vi sätter upp en liten front. Så. Bågskyttegänget tar sig också ut på bron. Hur stort? Kolla! Jäklar vilket stort område han har nu. Han har ju halsbandet på sig nu, va? Så att hans commander bonusområde utökas med 2 rutor åt alla håll. 1, 2, 3, 4. Är det 5 eller 6 rutor nu då? 5 i alla fall. Det är ett ganska fint område. Undrar om defensen blev starkare också. 19 plus 8. Eller 19 plus 5. Defens 8 plus 8. Plus 8 i defens.
Det är inte mycket defens, men det är ju lite mer kanske. Men det här tror jag är bra, för att då har vi större rörelsefrihet på bågskyttarna. Just på den här banan kanske det inte hjälper oss så jättemycket, men nu kan ju bågskyttarna röra sig runt liksom och snipa från kanterna och flankerna och lite så, lite mer. Hjälpa till att understödja lite bättre. Och då har vi ett halsband, så att vi märker vi sen att vi vill ge någon annan det, så kan vi ju byta. Inte under fighten, men mellan fighterna. Så, då är vi redo här. De är redo. Då är det bara Lyanna kvar. Hon trollar väl fram en Valkyria. Oj då. Hon hamnar ju mitt i... Det här var inte jättebra kanske. Aj, aj, aj. Kommer de gå ner till henne, tror jag. Ska vi trolla fram en Valkyria direkt här? Vi chansar. Chans. Valkyria. Och där, just det, den får göra sin turn också. Den har quick och fireball. Kan du fireballa direkt här eller? Det kan du för tusan, fast du träffar inget tror jag. Du var precis utanför range. Det där kan vi inte lägga tror jag. Eller vad händer då? Jo, fast vill vi det. Varför inte egentligen? För att du har mycket magi va? Du har... Hur mycket magi har du? 15. Ja, vi fireballar. Det blir ju klockrent här. Klock. Var beredda allihop. Oh. 6 gånger 12 är 84. Nej, 76. Eller kanske 2. Nej, strunt i. Avfyrar vi raketerna. Klara. Färdiga. Gå. 10. 9. 8. 7. 7. 8. Nej, fasen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då tar vi. Långsamt steg och rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Halloj Krämer, går det bra? Rickrob ett flack. Halloj Krämer. Tack för prenumerationen. Har du kommit hem ännu? Eller är du på väg med resandet? Precis hem, ja, okej. Ja, vi är väl redo. Vi kollar vad fina hittar på. Förhoppningsvis så smyger de inte över här. Vi får se. Lord Aron. Lord Aron, what will become of us? Don't worry, leave it to me. If I ever killed them, how would I face myself? Do you promise you won't attack them? Litar man verkligen på henne? Tveksamt, va? Fine, in that case. Everyone, leave this fortress and evacuate to a safer place. Jag litar inte på henne. Everyone, please run away.
Thank you, general Imelda. Eller är hon bara ute efter Aron, kanske? Vi får se här om hon släpper ut de civila. Take the stronghold and don't screw up. Now is our chance. The enemy can't attack us. Attack us. Amongst innocent villagers. Wahaha. I will do whatever it takes to win. And as a bonus, I will send you all to hell together, so you won't be lonely. Imelda, you cowardly bitch. Even at my age, I won't lose to such gutless imperials. Ah, Aron har också förstärkningar. Okej, Aron. Aron levlar. Jag får välja. Han känns lite som en paladin, va? Eller vi ska se vad de gör för något. Undrar om vi får styra Aron. Jag tänker mig att han är en gammal paladin. Vi bara gör... För Verbyn är ju en lord. Lorden har heal. Pikar och soldater. Paladin har... svettmunkar. Däremot har den ju Turn Undead. Den har heal, protection och resist. Och då kan man buffa lite mer. Vad tror vi är bäst då? Jag tror ändå lite på Paladin. Just för att få mer buffar och sånt där. Jag tror på Paladin. Vi kör Paladin. Har de levlar? Han känns som en gammal fin Paladin. Jäklar vad han levlar då. Han kanske får en till klass. Ja, han fick en ny klass, okej. Undrar om han levlar nu bara för att han ska komma ikapp våra levlar på något sätt. Ja, då blir det någonting mer. Swordsman eller Saint. Spontant säger jag ju den där. Men vi ska kolla vad de här två gör för något. Vad är Saint för någonting på svenska? Det blir... vad är det för något? Det är en... Saint. Vad blir den svenska översättningen på en Saint? Helgon är det, just det. Helgon är det nog. Vad gör Swordsman? Okej, tuffa banditer. Alber. Men ingen magi. Men han kanske ändå får behålla det han fick som paladin. Vi backar igen. Vad gör Saint? Crusaders. Det här, nu låter det tufft. Han kommer att bli en Saint. Korsriddare är det va? Eller fast de har inga hästar i sig. Men Crusaders i alla fall. Quick Sleep.
Protection 2 och Resist. Vad gör Resist? Det är säkert att man buffar så man tål magier bättre, va? Resist. Increase Magic Resistance for one turn. Sleep puts enemies in spells effect area to sleep. Protection 2. Increase friendly groups defense by 5. Han måste bli en saint. Jag ska bara söka på... Saint. Och vi får... Nej, vi får inte styra honom. Okej. Ja, de flyttar in direkt där. Vi måste komma med till undsättning här. Hey, you imperial scum. På de civila direkt här. How awful. How could anyone be so cruel? Stadium. You are on the battlefield. Here only the strong survive. Weak fools have no right. I will crush you all. Okay. Melda går inte fram i alla fall. Boosta sig. De buffar attack men står kvar. Ja, de rör sig neråt. De går mot Liana. Liana ligger ju risigt till nu. Kanske inte var det bästa draget. Vi får se här. Everyone, return to the stronghold immediately. Ja, ni flyttar väl upp helt enkelt. Eller ska ni backa tillbaka och hjälpa henne nu kanske? Ah.
Vi har ju en valkyria. Den kanske kan gå runt och krossa kommandon där. Vi får nog göra det. Vad gör den kommandon? 24 plus 20. De har gått upp. Den har turligt nog gått upp i vattnet. Jag förmodar att den hade fått bonus annars här. En massiv bonus. Den har precis gått upp på land. Ah, du kan inte summa en till. Jo, det kan du kanske där. Det kan du visst, det kan du. Vi skickar Valkyrian på den här gruppen. Attackera. Stabilt. Bra där. Och då testar vi om det går att summona två Valkyrior. Eller försvann den första nu? Nej, det gör den. Okej, de hade... Då vet vi det i alla fall. Det där kändes lite surt, för nu tappar vi 10 magi här på henne. Samtidigt... Fast vänta lite, vi tjänar ju på att vi faktiskt får flytta henne nu, så vi kommer ju kunna flytta henne. Det vill säga, vi vinner tid. Vi kan flytta upp Valkyrian. Komma närmare ett anfall här uppe. Någonstans. Men det kanske inte är så tokigt ändå. För vi måste ju snabbt in här. Det kanske inte var så tokigt ändå. Här blir det ju total kaos nu. Vad ska vi göra? Han har blottat en commander där inne. Jag skickar in en flygare till den. Jag tänker att Aron kanske kan stå emot lite grann här. Vi måste ju fram med våra positioner. Här har vi också, du kan också gå fram. Du kommer faktiskt fram dit. Om vi kan fixa en commander bonus här också. Ska vi ställa kit där? Vågar vi det? Vi ställer kit här. Eller två uppåt en åt sidan. Tre uppåt eller två uppåt en åt sidan. Vi får ställa den här. Men om vi vågar anfalla också med den. Vi kör. Kör. Tappa en, men det är lugnt. Med en liten fen. Ah, den...
ju inte bra. Inte bra. Ska Keith gå in då? 31 attack, defense 19. Ja, vi kör. +3 = 15 + 6. Då kommer ju den här också. Men de här måste vi locka upp i vattnet. Vi kan inte gå på dem i vattnet. Det håller inte. Jag tror jag måste. Vi måste vara aggressiva här. Vi måste hinna fram och hjälpa byborna. Jag går på. Jag går på här också. Kör. Där. Och vi kör här. Flyttar vi upp. Nu har vi Cherry här uppe. Vi flyttar upp alla Cherrys trupper också här. Alla som kan anfalla, anfaller. Stod emot rejält. Okej. Då är vi klara här uppe. Där är en till. Vi kan tappa här, men vi går på. Vi går på. Ja,
tänkte att den skulle ha lite skydd av skogen där, men det lyckades ändå. Så, nu är vi här uppe i kaos. Bågskyttarna avancerar framåt. De kan ju förmodligen hjälpa till nästa turn. Valkyria här då. Som vi skickar diagonalt, eller ska vi skicka uppåt? Jag tänker att vi skickar diagonalt här för att se om vi kan ta oss upp och hjälpa till. Nu flyttar vi uppåt. Ganska klara. Vi får se hur mycket kaos det blir där. Så innan vi kör vidare så tar vi en liten bensträckare också. Jag tycker... Så här känns det nästan varje gång vi spelar detta spelet. Den första timmen bara flyger iväg. Det känns som vi precis startade liksom. Det känns som att jag har spelat några minuter. Det har gått över en timme liksom. Det är fint. kort bensträckare.
Ska vi se. Ja, vilket spel är detta egentligen? Masokishin. Ska vi se. Masokishin. Vad får man fram om man googlar på det? Super Robot Wars Gaiden. Masokishin. The Lord of Elemental. Oh, glasbilen. Precis, man får vara lite försiktig när man googlar det där, den där titeln, tror jag. Masokishin. Japanese Tactical RPG. Taktiskt RPG, alltså. Med lite robotaktiga grejer. Robotaktiga drakar och grejer. Ja, det blir spännande att testa det så småningom också. Musiken låter ju också jäkligt bra. Jag måste bara snabbt se. Masokishin. Vem har gjort musiken till detta? Masokishin. Composer. Kompositör Daisuke Fujimoto. Daisuke Fujimoto. Vad har Daisuke gjort för något annat? Ingenting annat, eller? Här, diskografi. Super Robot Wars 4. Super Robot Wars Gaiden. Super Robot Wars F Original. Super Robot Wars F Final. Så massor av Super Robot Wars helt enkelt. In i spelet igen. Så, vad händer nästa turn här nu då? Risk för att det blir kaos här. De tar skydd i fortet här. Vad gör han för något? Ah, han boostar defense. Lorden är läskig. Fortsätter de uppåt. Ja, de går på de civila. De går inte på soldaterna. Det är det vi förlorar om alla civila faller.
står Arons soldater emot i alla fall. Attack if you dare. But you won't pass. Hon håller bara position där. Samma med hästarna. Den truppen flyttar ner. Och de helar. Fiskgubbarna går upp på land. Det är ju ganska bra i och för sig. De är inte lika farliga på land. De är fortfarande farliga, men inte lika farliga. De tappar mycket defens på land. Det här gänget måste ju fortsätta. De har ju dedikerat åt detta hållet här nu, så att då får de ju fortsätta. Soldaterna. Ja. Du flyttar hitåt. Valkyrian. Nästan inne i spel här. Nu kan bågskyttarna komma in i spel. Nu kan bågskyttarna flytta upp och börja peppra. De skjuter två och en åt sidan. Därifrån når vi. Flytta upp några här också om vi vill få längre range. Finns det några commanders vi kan lyckas ta ut? Kan man... Kan du till och med boosta här? Nej, det kan du inte. Du inte boosta där. Vi kan göra den här taktiken att vi flyttar ner en... Nej, det kan vi inte. Kan vi inte. Det är inga buffar här nere. Det var lite... Vi skickade båda våra buffar åt vänsterflanken. Det. Jag tror att vi kommer att försöka rensa det här. Vi skulle kunna bara försöka dra oss ur det här också. Att vi flyttar upp våra trupper in hit för att ge honom förstärkningar uppe. För att orsaka lite mer kaos. Stannar vi här nu så kommer vi nöta oss ut. Vi nöter ju på dem, men vi kommer ju också nöta oss ut. Taktiska är kanske att Cherry försöker dra sin trupp rätt igenom skiten här bara. Eller Keith. Jag menar, vi har ju vissa... Eller kanske inte, vi har inga luckor riktigt där. Det
utan vi först slår sönder någon av de här. Fyran, då har du en väg. Ni är instängda här just nu. Men får vi bort den fyran, då kommer några loss här. Den slår vi på. Då har vi öppnat en lucka. Eller så stannar vi och slår på... Ja, vi kan låta Sherry fixa biffen här. Jag tror att Keith går för undsättningar nu. Vi måste hjälpa de civila där borta. Keith sticker upp hit. Och tar med sig så många du kan här nu. Den tian kommer faktiskt upp och kan hjälpa till här. Nu får de defense 14 plus 4 där. Vi kan gå där, men det är läskigt. Vi går på här. För Arons soldater har redan nött lite på den. Flygande över murarna där. Då har vi mer. Där är Keith. Den flyger också upp. Ja, vi kommer inte igenom här. Den är fast. Den flyger runt här. Just det, den flyger runt. Så. Skydd upp i bergen. Den fyran flyger upp hit. Och kan få lite helning. Där blir jättebra. Då får du helning. Den är lite avskärmad. Den här. Flyger upp dit. Så där är en av Keiths fear som har fastnat nu. Den flyger runt. Kommer dra till sig lite eld här. Men det får den göra då, tror jag. Den flyger dit. Ja. De har ändå börjat få in lite hjälp in till Aron här. Då har vi bågskyttar och vi har Sherry. Skulle ju helst vilja få bort den på något sätt, för den har ju läskig jäkla defens. Det är om bågskyttarna kan rå på den. En, två, tre rutor framåt skjuter de. Där kan vi skjuta på den. Där får vi kommandobonus om vi vill anfalla den. Det gör vi. Vi börjar med det draget. Hoff. Tjoff. Nej, jag gick på fel. Eller nej, det var rätt. Jag tänkte att det var fel, men det var rätt. Tre kvar på den. Nu tar vi det steg för steg. Nu går vi upp med Lester för att flytta vårt commander bonusområde här. Jag tror att vi kan ställa oss här. Risken är att vi triggar dem här, men då får vi göra det.
tror vi ställer oss där. Eller det kanske räcker att vi står där nu. För det är ändå 1, 2, 3, 4, 5 rutor uppåt. 1, 2, 3, 4, 5. Vi kan ställa oss där. Ja. Ska vi båga? Du kan ju inte göra så mycket, va? Jag tror inte du kan ställa dig någonstans. Du går bara fram dit. Så. Du kan skjuta härifrån. På herr Commander. Som står emot rejält där. Svettgubbe. Du kan skjuta på den, tror jag. Det är fint att de står på bron här nu liksom. Och skjuter på dem på stranden eller vad det är. Man ser det i grafiken. Du ställer dig där. Skjuter på den. Det kom lite snö här också förut. Men det är inget som lägger sig. Det bara smälter direkt. Och nu är det soligt igen. Nu ser det ut som sommar nästan ute. Väldigt sånt här aprilväder nu. Det smälter ju så fort det når marken här liksom, så att det... så vintrigt. Ni flyttar väl också fram här. Vi kan chansa lite här, tror jag. Vi går dit. Vi upp lite. Då har vi en bågskytt till. Så kan vi också skjuta på den faktiskt. Eller så mjukar vi upp den. Undrar vad som är mest värt, för att den kommer ju inte göra supermycket skada. Jag tror att det är mer värt att gå på en starkare där och göra den svagare. Att vi når inte den. Jo, det gör vi. Vi använder liksom bågskyttarna här för att mjuka upp dem. Cherries gäng här som är kvar. Vad ska ni hitta på nu då? Vi har 2 10-or, 1 9. Nej, det där är Keith. Nej, det är Cherry. Det är det. Vi kan nog inte gå på den där. Möjligt att sån Cherry själv går på den. Men du har defense 19. Det kommer göra ont. Kan vänta på Valkyrian. Valkyrian kan ju gå in. Jag tror att den är vårt vapen mot hans commander här. Nästa turn kanske vi eventuellt kommer fram till commander.
Det om vi går på de här smågubbarna nu lite grann. Sexan där till exempel. Vi försöker. Skulle vi kunna chansa på 2-2, fast då vill vi helst få commanderbonus här uppe. Vi gör en liten rockad här. Och så chansar vi. Går det så går det. 2-2. Ja, 2-1. Vi har en 9 och en 10. Kan gå på den här 7:an eller smyga runt och ta 1:an där. Jag har en 4 här. Den 4:an kan fixa biffen här uppe tror jag. Det är stor risk att vi drar till oss eld där uppifrån. Stor risk. Och en 10 kvar. Vi kan gå på 10:an från två håll här. Först med våran 10. Det hamnar väl lite i risken där uppifrån där, men det får det bli. Det ska rustas om det är vesper nästa vecka, tror jag. Och det kommer ju förmodligen bli det där första märket. Första bland de tre som nu har föreslagits. Det kommer bli det där runda märket förmodligen. Det ska röstas på något medlemsmöte nästa vecka, tror jag. Eller, ja, jag tror nästa. Skicka 9:an mot 6:an. Eller 9:an mot 7:an här. Vi tar 9:an mot 7:an. Så vi ändå ganska bra. Okej, då har vi ändå gjort lite här. Våra bågskyttar står ju hyfsat bra till. Risk att de kommer gå ner här, vi får se. Vänsterflanken rör sig och kommer nästa turn ta sig fram till bron. Valkyrian är på gång och vi har fått in lite förstärkningar i fortet. Det är kaos, men vi har ändå lite ordnat kaos än så länge. Ordnat kaos. Vad gör fienden? No one will enter this fortress. I really do pity you, but you shall die. Oh, jäklar. Och så går han loss med pinnen där sen också. Den jäkla dödsstråle han hade där. Ja, där är grenadiers. Okej, de kastar inte granater i detta då. Bara tuffa hjälmar. Men vad är en grenadier? Om vi googlar det. Är det inte granatgubbe på något sätt? Eller betyder det något annat kanske?
René, hur talar man det? René Peter. Kanske betyder något annat också. Grenadier. Se vad de hittar på här först. Ja, Lorden har... Lorden måste vi skicka Valkyrien på, tror jag. Försvarsbonus när vi är uppe på murarna och sådär. Vi ska se om jag kan läsa om grenadjärerna här sen. Triggade. Trigga. Sedan kom grenadjär. Att mer allmänt att syfta på elitregementen. Då oftast de bästa soldaterna valdes att, till att bli grenadjärer. Okej. Okay. Lite mer elitsoldater på något sätt då. Det här går. Det känns inte som att våran taktik var jätteoptimal den här gången. Gänget har ju inte kunnat hjälpa till alls. De här hade kanske behövt gå på bron istället i mitten och buffat. Men det är ju bara att köra om uppdraget om det skulle skita sig. Finslipa på taktiken. Nu är vi i alla fall framme vid bron här. Grenadjären, ska vi se. Today. Aha. Grenadier. Was originally a specialist soldier who threw hand grenades in battle.
The distinct combat function of the grenadier was established in mid-17th century when grenadiers were recruited from among the strongest and largest soldiers. Okej, starkaste. De ska kunna kasta då helt enkelt. De ska ha bra fram kulstötarna liksom. By the 18th century, the grenadier dedicated to throwing hand grenades had become a less necessary specialist. Yet, in battle, the grenadiers were the physically robust soldiers who led assaults, such as storming fortifications in the course of siege warfare. Så det var ändå de starka, så det levde kvar ändå. Grenadierna var de liksom stora, starka tankarna som de skickade fram liksom. Tankgubbarna. Man kunde antagligen bära starka, vad heter det, siege-vapen och grejer, eller ja. Skicka fram de stora köttmurarna liksom. Grenadjärer kan vara starka soldater helt enkelt. Det har vi lärt oss något. Fram med den här. Hitta fram bågskyttegänget här. Springa. Så. Hur långt kommer Valkyrian nu? Valkyrian kan faktiskt komma in och räckhåll på den där. Här kan vi gå på en commander. Keith, hur går det för dig här inne? Bara en svettsoldat där inne. Vi skulle kunna försöka... Keith har bara en sjua där nu. Det är hyfsat lugnt här ändå va? Tre soldater. Aron har fortfarande en liten köttmur här. Ska Keith kanske hela? Jag tror Keith helar upp sig här nu. Han håller ställningarna. Han kör rally. Så. Och så tar vi en 10 mot den där tror jag. Jag antar att de kanske kombinerade det där. Att de slungade granater med... Slungor och sånt sen också. Du går på uppifrån. Vad gör den? Han hamnar lite snett va? Varför simmar han runt i... Du ska ju bara... In och hjälp till. Du ska inte... Okej. Så en av Arons soldater beslutar sig för att hoppa ner från muren och simma runt i vattnet istället. Ja, han kanske kan simma runt här och komma och hjälpa till. Den kan flyga upp. Blir den attackerad så blir den. Det gör inget annat blir det. Jag tänker att den kanske smyger ner. Men det är bara bra om den drar till sig lite. Locka bort dem från Arons soldater. Vi skulle kunna ställa en. Nej, nu står vi kvar där.
Sherry kvar och vi har bågskyttarna. Vad gör vi här egentligen? Valkyrian kan ju gå på dem där. Och sen skulle Sherry kunna gå på den från kanten. Ska vi börja så? Vi väntar med bågskyttarna. Vi måste få ut, vi måste få bort commandern. Nu chansar vi här. Bra. Och då skickar vi ner dig. Och hugger i ryggen här. Får vi bort dem. Sherry levlar. Okej. Okay. En grupp borta. Där är en till commander. Vart flyttar vi våra bågskyttar nu? Han har ju också... hon har några bågskyttar här. Vi har inget jättebra vapen där mot dem. Ska vi försöka röra... Ni kan faktiskt springa över här. Jag tänkte att vi skjuter ner den kommandon. Defense 20 där borta. Vi når inte fram. Eller vem kan springa längst här? Du kommer fram. Du får faktiskt commanderbonus där redan. Då skjuter du. Tjoff. Hoff. Lite användning för våran långa commander bonus område där. Den når ju inte fram. Men vi kan ju ställa oss här och så skjuter vi på den. Eller är det värt det? För att får vi bort den så faller ju hela det här gänget. Men den kommer ju slå tillbaka. Så det är värt att mjuka upp den lite. Det är värt. Kan gå på här uppe, men det är ju lite svettigt. Bågskytt mot bågskytt. 19 plus 5, 8 plus 4. 19 plus 5, 8 plus 8. Vi har bättre defens. Om vi ska skjuta. Vi kanske kör bågskytt mot bågskytt där. Du, flytta dit. Bra träffar på slutet där. Så. Får vi fram någon mer nu? Den kan gå dit. Vi får ingen commander bonus, så vi får först flytta Lester i så fall. Lester kan ta en position här, det är bra. Där. Kan vi ta en position i granen här. Off. Och här. Trean, eller gå upp dit nu till och med. Eller den till och med. Mjuka upp soldaterna där. Granadjäran. De har ju, det är commander, ja, commander. Nej, det är inte. Det är en vanlig gubbe. Alltså titta på den där, 26 plus 3, 23 plus 4.
tunga gubbar. Bort med trean så får vi bort den i alla fall. Vi tar den. Ja, det är ju semifinaler i... Eller nej, det är inte alls. Det är kvartsfinaler i ishockeyn. Nu under helgen. Nej, jag ska inte titta på någon live förrän nästa vecka igen. Nästa helg. Eller helgen nästa vecka, så att säga. Tror jag. Vi flyger fram och anfaller. Vi borde kunna få bort den med våra fer. Du kan få bort dem med fen här. Så. Så då försvinner hela fiskgänget där. Två fler kvar. Och nu blir det svettigt här uppe. Vi måste ju få fram Valkyrian här sen. Jag tror ändå lite på att skicka våran bågskytt mot bågskytt där. Vi har inte testat det någon gång, tror jag. Vi kör. Bågskytt mot bågskytt. Kan vi skicka en till? Då måste vi lite längre fram. Eller så flyger vi fram. Men det är nej. Jag tror att det är värt att ta bort den där. Så. Hopp. Så har vi en bågskytt kvar. Vad kan den göra? Kan den hjälpa till någonstans? Det kan den här. Jag tror inte det är värt att skjuta på den. Men den kanske. Vi måste ställa oss där. Här känns det i alla fall som att planen med necklacen funkar precis så som jag hade tänkt i alla fall. Lesters commanderområde är mycket större nu, så att bågskyttarna kan ju tack vare det liksom flytta runt här lite, springa runt på slagfältet och snipa därifrån där de når liksom. Lester står i mitten och kan ha kontroll över hela det här området. Så ser Sherry, hennes område når upp hit. Vi kan gå på de här femman och sexan. Är de så gamla och lever lika länge som människor då? Papegojor. Den här femman är lite... Ja, vi skulle, om vi vill, kunna... Alltså, vi kan offra den och gå in och snipa den.
kan det vara värt det? Fast då är just, den kommer ju gå fram då. Eller så gör vi så att vi flyttar våran dit, så får vi helning. Det är nog mer värt just nu. Så får den helning när den står nära kommandon. Det var också en kaosrunda det här, men ordnat kaos. Än så länge är det ordning i kaoset. Just nu har vi ändå kontroll på läget. Det är... Valkyrian måste ju gå in och ta någon av commandersarna här. Helst den här, för att de här är livsfarliga. Vi vill inte hamna i strid med granadjärerna. Så Valkyrian måste in och snipa den här på något sätt. Ändå, vi har ändå kontroll på läget så här långt. Och jag tror väl att vi börjar runda av. Jag har kört 2 timmar. Jag tror att det blir lagom här. Så kommer vi fortsätta härifrån med upplösningen på den här fighten förmodligen nästa gång. Här kommer de kommer snart bli sammandrabbning här på något sätt. Frågan är om de kommer gå fram på en kolonn här liksom, vad som händer egentligen. Och här har vi fått in hjälp. De här borde kunna fixas. Den kommandern måste vi snabbt få bort. Men jag tänker att kan den här Valkyrian slå sig upp hit och få bort den på något sätt, så kan den sen flyga in här och hjälpa Aron. Vi måste ju rädda Aron där borta. Grymt. Så, då tar vi och hoppar hit. Tankar vi in 2 timmar. Vi har passerat 1 dygn på det här spelet. Silvar har vi räknat. Timmar. Totaltiden 3058. Och det här spelet fortsätter vi med på eventuellt på måndag, vi får se. Jag fyller år på måndag, men jag har räknat rätt. Så vi får se, det är inte säkert att det blir stream på måndag, kanske. Vi fortsätter med detta i början av nästa vecka i alla fall. Så, vi får se. 25... Så, grymt. Vi kan ta och raida över till Hivan som ser ut att ha dragit igång. Vi raidar över dit. Eventuellt att vi kör lite kvällstream sen med fortsättning på Elden Ring. Det kan det bli, kanske, lite senare sen. Vi kollar. I annat fall, ha en fortsatt god eftermiddag kväll. Så kör vi nästa gång igen. Jag skriver på Discord. Ja, ha det fint.